Antalet nya användare av personlig assistans ökade 2023 till det högsta sedan 2015 trots att den totala gruppen krymper på grund av dödsfall. Totalt fanns 13 253 personer som fick assistans. Statens utgifter för assistansen ökar bland annat till följd av högre timersättning och ökat antal beviljade assistanstimmar per mottagare. Kostnaden för assistansen steg till 24,6 miljarder kronor, en ökning med en halv miljard från 2022. En lagändring i januari 2023 stärkte rätten till personlig assistans, vilket bidrog till att 610 nya personer beviljades assistans, 180 fler än 2022. Genomsnittligt antal beviljade timmar per person var 134 per vecka.